Kära magasinemän och välkomna till ett nytt Nidéka-avsnitt. Sist så hade biskopen skapat en arkivdörr som öppnas med ett item så katedralen kan ha en medlemskap för att få tillgång till hela arkivet. Och därefter börjar monopoleventet. Och till sist så läser Marcus 90 nyheter. Och vad som händer härnäst får vi se nu. Någon sa att jag skulle nöddöpas för att någon annan behövde döpas på grund. Eller jag måste döpas innan någon annan döps. Du måste döpas innan Danne kan döpas. Och imorgon så har vi planerat ett dop med Koffe. Och då måste du döpas så att Smurre kan döpas. Så att Koffe kan döpas. Exakt. Ja. Men får man välja ett namn? Nej, men det är inte ett dop. Det är mer ett välkomnande. Så jag kan inte döpa mig till Marcus Junior. Koffe skrev precis, vad ska du döpas till Marcus? Och då ska jag Koffe eller Marcus Junior. Okej, jag är på katedralen nu. Vad händer? Ja, jag står framme vid altaret. Var är du, John? Aha. Jag hämtar boken, födelseboken. Har du kläderna? Gick i nyheter. Ja, Marcus, du ser lilla dörren bakom altaret. Ja, det är som att hål ovanför sig. Vänta, gå inte in i den här. Gå inte in. Nej, vänta. Skit i gå in här. Jag tror inte det. Jag hämtar kläderna åt dig. Vänta, jag hämtar kläderna åt honom. Jag kan hämta kläderna. Jag ska också byta kläder. Okej, jag tar de trasiga kläderna. Men ska vi ta någon publik? Kommer Koffe också? Jag antar att de kommer. Jag vet inte. Jag och Pau kommer. Okej, ta på dig dessa kläder för att sen bli hedrad. Ska jag ta på mig de här kläderna? Ja, jo, ta på dem. Vi... Ja, jo, ja, man brukar ju inte. Jag kommer döpa dig nu, så det kommer bli lite omvänt. Men va? Men oroa dig inte för det. Någon måste, alltså... Borde inte jag döpa mig själv då om jag är första länken? Jo. Alltså... Men, alltså innan din höna finns så kan vi... Nej, vi använder mina ägg helt enkelt. Ja, men har du döpt om din ägg? Nej. Har du en anvil där inne? Alltså jag förstår dess varför ni snackar om ägg. Vänta. Jag går och döper dem, det är lugnt. Ja, döp de där sakerna. Just det, jag går och, okay. Jag går och övar och gömmer mig lite så länge. Ja, gör det. Det är lika bra. Det här är ditt moment. Du ska döpa serveradminen. Så att jävlar vad det här måste gå rätt till. Ja, nu får jag inte göra något fel här, alltså. Nej, alltså alla kommer ju kolla till dig sen efteråt och bara wow. Mm, ja. Vi måste göra en sak som inte Marcus får ge. Okej, men jag... Vad gör ni där bak, guys? Okej, bara... Jag förstår! Jag förstår. Fixat. Just det. Det måste... Oh my god, jag är redo med kopplet. Men va? Alltså, vad är det? Varför ska jag bli döpt med dina ägg och ett koppel? Alltså, vad är det som händer här egentligen? Vad är det med en sjuk jävla kyrkjävel? Välkommen till GQismen. Alltså, och inte nu med det. Alltså här, varför finns det inte jag i hela kyrkan? Nej, men vi har bara inte hunnit inreda riktigt än. Oroa dig inte. Budgeten tar slut. Hej, kom de andra. Hej, jag frågar så att det är definitivt inte GQismen precis mitt i kyrkan och skrek på prästen. Det är det bästa som finns. Man får inte skrika på pressen. Alltså, när du hör förhoppningsvis ett ja från Marcus så är det din tur. Jaha, då är det min tur. Okej, vad bra. Du kommer ihåg när jag döpte dig. Jo, precis. Du väntade på ett ja. Men då har du redan blivit döpt, Matilda? Ja, men det är därför jag kan döpa dig nu. Ja, men hur fan blev den första döpt då? Var kom ägget från? De var lite vilda från kärnkraftverket. Men va? Blev du döpt från en kyckling från kärnkraftverket? Ja, jag vet, jag är inte helt blodig. Ställ dig på den här. Ja, men ska jag göra det nu? Vi har inte någon publik än. Ja, men... Jaha, nej, för sig, du kan ju få ställa dig inne på toan där nere så länge du vill. Okej, vänta, jag kan komma in så blir det så här... Nej, toan. Vad fan är toan här? Nej, i andra rummet. Jag hittar byggningsrummet. Nej. Varför dödar du här ute? Vill du bygga dig lite så kommer jag. Döda hästar är till för Halloween, det oroar dig inte. Oj. Han ser faders ansikte.
Ja, oh, jävlar, där är det. Fader, jag har syndat. Jag tog av mig min mössa. Skriv ner det i boken, ja, bredvid. Det är inte din faders förlåter dig. Ja, ah, okej, okay, tack så mycket. Den här gången. Men du får ta på den igen. Fader, jag ser en apa i det här hålet. Ska den vara? Okej, okej. Okay. Riktig synd alltså. Sluta med biktningen nu, vi har ett dop. Ja, ah, oh, shit. Fader, jag har syndat. Jag missade mitt dop. Oh my god. Okej, okay, säg till när jag ska komma ut. Kom ut. Alltså egentligen. Nej, men du gör ju det här jävla oseriöst. Kom och ställ dig för det här. Ja, just det kanske är när man ska gifta sig. Ja, just det. Fan, jag kan inte. Okay. Allt är jätteseriöst. Så. Ja. Sjukt seriöst. Okay, nej, nej, du står på fel ruta. Oh my god. Jaha, men... Jaha, oh, måste jag bra. Stå på en specifik ruta? Okej. Okej. <Duktig. laughs> Okay. Är vi redo att börja? Vi är redo att börja. Ja, varför sitter ja. Publiken i hörnet? Ja, jag är lite rädd. Ja, jag förstår lite. Okej. Okay. Okej, okay. Ja, då börjar vi. Vi börjar med att läsa upp den heliga skriften om gekvismen. Ja. Så, Steve visste inte vad som väntade och ville gärna stanna kvar i byn. Men han begav sig ändå ut i vildmarken i jakt på resurser. Byn skulle nämligen utöka. Ett nytt tillskott väntades när som helst. Och när det händer måste invigningen ske. Både för att bringa lycka och välgång genom livet. Tacka för chansen man fått, men ändå visa på hur sårbar man är. Därför kläcker man en höna på personen. Liv kan skapas och en individ kan bli två. Steve steg in i sitt hem igen med ägg i famnen och såg sin son för första gången. En höna blev till och nu är deras liv sammankopplat. Resten av livet gick och det var fullt av lycka och välgång. Så, Marcus, vill du acceptera denna skrift och invigas på samma sätt som dina förfäder och dela ditt liv med hönan? Men, vänta. Eller måste jag... Kan jag ifrågasätta? Hur vet man att Steve inte bara skulle koka ägg? Marcus! Ja, okej, jag godkör det. Okej, då kläcker vi ägget så att en höna kan födas och era liv blir sammankopplade. För lycka och välgång, för att tacka livet men ändå visa på hur sårbara vi är. Hoppas att trädgen äcker. Då... Är du... Jag fick ett namn. Ja, då har en höna fötts och era liv är sammankopplade. Det här är Stamsides höna. Och de här äggen kommer att döpa folk i framtiden. Och generationerna kommer gå vidare från förfäder till förfäder. Men vadå, måste jag ta hand om en höna nu? Tack så mycket! Nej. Nej, okej, så den hönan, du har den i koppel! Vad tar ni hönorna någonstans? Kom inte bak hit! Vad du gör, kom inte hit! Alltså, det känns lite misstänksamt. Djurinspektionen kommer dit. Ni lägger dem bara i en äggutpumpningsmaskin. Och så den ska bara sitta där och skjuta ut ägg. Ja, vi behöver inte döpa fler folk. Oh my god, oh my god. Okay. Alltså, det är så kolla. Hemskt. Det är så mycket dra ner och den andra bara puttar på. Ja, en håller koppel. Oh my god, gå ner och... Men den lyckas ju gå ut där. Nej, men den är för liten. Måste växa upp först. Jaha, okej, okay, den är för... Ah, okej, okay, den måste växa upp. Ah, men då är det okej. Okay. Ja, okej, men då får den vara här lite. Vad gör det här fåret där? Det där, det är en lång historia, men det är till för begravningar. Jag vill inte veta hur det går till.
Alltså det kanske ser vad man vill. För att vi behöver endast ett får. Det här kommer bli fåret. Så djurinspektionen kommer hit och bara, ja. Ja, det kommer bli ännu värre när det blir överflöd av hönor. Vems hörna men är det kommer vi inte prata någonting om just nu. Hörna. Ja, precis. Det var ja. De här äggen du blev född av. Eller, ja, inte född av, men välkomnad. Men så ingen kommer kunna bli född ifall inte det finns tillräckligt mycket ägg? Det här är varför vi behövde göra det idag, så att Koffe kan bli döpt med dina ägg imorgon, för det är bara lite konstigt om jag skulle döpa alla. Ja, ska jag bli döpt imorgon? Jep. Det är väl... Nej, vänta, har du inte sagt det här att alltså, det är det? Nu kör vi dopfika, hörni. Jag hoppas att ni är lite just det, fika. Dopfika! Ja. Jag ska bara ta den hela skriften. Som inte alls jag skrev på en timme. Dopfika är öppet nu. Åh, jävlar, jag blev skjuten i nacken. Åh, oh, jävlar, inkräktare. Det är Steve. Aha, det är Steve, bara går dörrad. Okej, men det är bra för jag blev lite hungrig. Okej, här har vi liv på nytt meloner, välkomstkakor vänskap. Och vänskapspajer. Tror du skulle lägga grillad kyckling här i? Nej, jag är inte hungrig. Nej, men ta någon av dem. Jag visste inte att det skulle bli vinter. Nej, men du får gratis fika ju. Okej, jag tar två. Eller, liv på nytt. Okej, jag slår ner mig så att jag... Så, jag kan liv på nytt meloner. Du tog bara två ju. Ja, jag har ju sagt. Ta hela stacken. Hela stacken var fyra. Ja, jag tar lite vänskapspajer. Ah, okej, jag tar fyra stycken då. Åh, oh, shit. Jag känner att jag får liv på nytt. Jag känner mig som en ny man nu. Oh my god. Dopet är avslutat. Nej, ska jag... <Du bara. laughs> Men det kommer döpas folk på löpande band här sen, eller? Det här är inte förvånande om det bokstavligen var ett rullband. Så åkte de igenom och så kom det äggen in i liksom, så här, dispenser. Så bara dispenser ut. Nej, nej, nej. Alltså det här kommer vara hela ceremonin. Alltså bröllopet kommer ju vara större. Men det här är bara för att de som är nya på sermon ska ha någonting att skratta åt och komma ihåg liksom. Japp. Så då kan fråga i framtiden liksom, ett fan kan fråga bara, ah, hur kom du på serven? Och då kan den personen säga att ah, jag blev döpt med ett ägg av en höna. Ja, och begravd med ullen av ett får. Ja. Bam. Oh. Varför djur till bröllop då? Ja, en grislebjörn. Ska vi avslöja det? Jag vet inte, för att det är alltså bröllopen. Kommer ju bli lite mer brutala om man säger det. Alltså, det involverar lite mer... Men kommer det vara så här until death does so, does so, so nej, part? Typ alltså, så. Så kan man säga i princip. Det är exakt så faktiskt. Det, kan ja, man tänka jo. Sig. Jo, vi planerade att folk skulle dö på riktigt i början. Men sen så kom vi på en bättre lösning. Ja. Ja. Så man plussar på ett och ett så kan man nog lista ut det. Men... Ja, jo. De i kommentarerna kommer säkert ha listat ut det. Men, ett plus ett är typ tre, va? Men vi kan ju säga att vi har en väldigt bra historia bakom det som sammankopplar GQ-ismen med själva handlingen. Om ni nu bryr er om GQ-ismen och inte bara vill ha mat. Alltså, ja, jo. Ja, jag förstod inte riktigt historien för det var bokstavligen. Ja, han typ gick iväg, hittade typ ägg, gick in i sitt hus, kastade dem i väggen och fick en livskompis. Nej, nej, han kastade dem på sin son för att han nyss hade blivit född. Och då behövde han välkomnas till världen. Det stod inte kasta eller la, det stod bara att han kom in med äggen och sen... Ja, jo, men det var ju underförstått alltså, att han kastade. Alltså man vet inte hur det är, han kanske stekte äggen liksom. Och sen fick ja, det kan han ha gjort också och fått en hörna. Man har ingen aning egentligen. Ja, han värpte dem bevisligen i alla fall. Eller så kanske han blev lite koko, du vet. Och bara... Ja, han bara... det beror ju på hur man tolkar skriften. Så det är upp till en själv hur man tolkar den. Alla ska hoppa alltså. Alltså, hoppa. Okej. Så precis här i början så har vi en börjarkopp här. Vilket är startkoppen. Så här finns lite items ni kan köpa innan matcherna. Och sen kommer vi köra en paus emellan. Och då kommer det finnas items som är gjorda för den pausen. Så
Så ja, vi kan, vad kan jag hoppa in? Jag vill redan köpa den här, säger jag. Svaret på gåtan, vill du köpa den? Lind. Ja, jag vet. Ja, fan, det kan köpa. Yes, vi har inget. Varsågod. Ja, tack så mycket. Vad fan ska vi göra nu? Ja, det... Jag skulle vilja ha den här turen med detta. Ja, okej. Okay. Ja, absolut. Tack så mycket. Just det. Jag kan få en grej. Tack så mycket. Nej, men... Skojar du? Vad stod du i? Jag vet inte heller. Hur ska vi veta svaret när vi inte ens vet gåtan? För att du ska känna dig skämmad så ska du få ett skämt. Jag har verkligen inte det på tv än så. Jag känner att jag vill ha den här tre fakta. Ja, tre fakta om Fort Boyard. Ja, ja, absolut. Fan, kör på. Tack så mycket. Napoleon blev klar med Fort Boyard år 1857. Napoleon fick aldrig någon heter ändå Fort Boyard-avsnitt. Napoleon var ett stort fan av golfit. Han ville ha en golfbana någonstans svårt, men det var aldrig jag. Alltså, jag vill ju bli smartare än alla andra, va? Ja, va? Det är lugnt. Jag fann att det var sådana faktor. Det är bara vanlig vatten, alltså, vad är det här? Nej, det är inte vanlig vatten. Det har faktiskt en liten ingrediens. Vad heter den? Aquapotion. Vill ha nightskuna? Jajamän, nu ska vi... Nej, nu, det får jag inte säga. Aquapotion, vänta, jag kan säga det. Skitfira skor är, jag testar dem själv. Ja. Yeah. Ju. Ingen som vill bli starkare än alla andra här. Jag är den starkaste här. Jag har ju det där lyckoamulett. Ja. Jag klumpte mina lyckoskor, sketas. Jag lyckostövlar. Kvar i kurven. Ja, okej, okay, så. Nu så ska vi ta och gå ut till själva fortet här. Så om vi går ut den här dörren så är vi inne just nu i Fort Boyard. Vi har våran hoppborg som är väldigt, ja, väldigt standard från den här eventen. Ja. Och den här borgen heter något unikt nu. Den heter Fångarna på hoppborgen. Ja. Det känns tajmad. Känns det bättre tajmad? Ja. Nej, det är någonting. Nej, den är perfekt tajmad. Vad är den? Ja, men det beror på eran timing att hoppa på den, har jag märkt. Så att det beror på hur lyckligt du lyckas hoppa på den. Men jag stod ju på den när du satte igång den. Men okej, okay, under tiden ni står och hoppar här så ska jag ta och köra en liten introduktion till detta stället. Som ni vet så är detta stället en gånger en skala, eller ungefär, kanske. Ja, ungefär. En gånger en skala av Fort Boyard där Fångarna på fortet håller på, eller spelas in, helt enkelt. Det är Kraftan som har byggt hela stället och han har byggt massor... minispel i alla rum och såna här grejer. Och det är så att han ska ta och spela in ett Fångarna på fortet avsnitt med produktion och allting. Så att detta eventet kommer bli lite annorlunda. Det kommer vara att vi kommer behöva hålla full fokus på själva eventet och inte liksom någonting annat. Så snacka alltså inte om andra saker. Och ifall någonting sker, någonting måste hända under tiden av eventet, så säg till, så pausar vi hela eventet tills det är klart. Så låt oss säga att måste verkligen gå på toaletten just nu eller liksom såna här grejer, och du är en av deltagarna som ska göra eller köra just nu, säg till så pausar vi allt och sen fortsätter därifrån. Sen ska vi kolla, jag hade andra grejer här som jag ska snacka om, och det är att det finns vissa stunder, vi kommer vara två lag kommer vi vara, och de två lagen kommer Kraftan ta och köra med i olika tidpunkter, så att helt enkelt det ena laget, det vill säga tre pers, kommer behöva hålla helt käft när de andra tre persen kör. Vilket betyder att jag hade helst viljat att vi mutade hela andra laget under tiden det ena laget ska köra sina grejer, helt enkelt. Och vi ska försöka också sätta upp så att vi har ett privat samtal så att Kraftan kan dela skärm med oss så att alla här inne kan se vad som händer just nu i liksom den aktiva sidan. Så vi behöver inte sitta och bara vänta och inte veta om någonting och bara höra folk snacka, utan vi ska faktiskt kunna se vad som händer. Det kommer också ske förmodligen när Kraftan känner för det. Det vill säga ibland så kanske han bara plockar någon av er och säger att jag vill köra en intervju med er. Eller med dig till exempel.
Då kommer det pausa för alla andra och så kommer den personen gå till green screen rummet. Så jag tror det ligger precis här i loungen här. Ja. Så det, här inne så finns det lite green screen rum i hörnet här som ni ser. Och där så kommer intervjuerna ske. Ni vet att tv-program har ju ofta så här att det är liksom om någon säger typ så här, fan vad taggar jag på att vilja detta liksom, du vet. Och så sen går den in i intervjuläge med den personen där den säger så här, jag ska vinna allt, du vet. En sån grej. Så borde vi inte försöka... ha en blue screen för människor som tagg? Ja, just det. Just det. Fast vi kan inte ha en blue screen för någon som Max. Ja, det är bara sant faktiskt. Men jag håller med, jag har gröna ögon. Jag har gröna ögon. Ja, alltså jag håller med. Jag har gröna växter på mig. Ja, men du har blåa ögon. Ja, men gröna växter har jag dock. Ja, det är bara sant. Ja. Okay. Det är bara biskopen som passar på båda. Så. Ja. Jag kom på en till detalj ur det. Eller ska man börja så här? Texture pack, är du... Just det, det får vi inte glömma. Det just finns det, ett specifikt. Ja, vi har ett specifikt texture pack som alla måste ha på, som alla måste ha på, för att det finns vissa saker som är väldigt nödvändiga att ha det till. Ja, men ett rekord allihopa, ingen dödsfall. Nej, det är inget dödsfall i hoppborgen. Det är ganska sjukt. Vänta lite. Kan vi sätta på en lite? Nej, nere han har. Oh, det är kortsluten så hårt man kan. Får man behålla delar av hoppborgen? Let it rain. Nej. Nej. Det här är exakt samma hoppar som har kommit upp i varenda event. Jag har aldrig bytt blocken så det är samma varenda. Ja. Oh. Det är så här gamla svettiga hoppar. Ja, det är gamla svettiga hoppar igen. Det ligger så här lite likbitar i mellan liksom. Varför gör ni en sån bra mot varandra? Okej, ska jag läsa upp lagen då? Ja. Okej, så lag svart kommer vara Taggen, Lindbloomer och Akali. Yay. Och lag vit kommer vara då Maxbox, Stemsite och Jana98. Åh, jag har biskopper. Jag har både boknörden och programmeringsnörden med i mitt lag. Jag tror det är bra. Det är okej, okay. Vi har pure manpower. Jag känner mig som en part av ett fotbollslag.